Vad har du för funderingar, Alva? Ja. Hallå? Tror du är någon där inne? Ja. Ja, har du sett? Det rör sig. Ja. Var det en rolig prick det där? Ja. Oj, vad nära. Bäst för 10 januari. Jag vill dricka mjölk nu. Ja. Är det 10 idag eller? Ja. Det är 3 liter mjölk som går ut idag. Ja, men det är ingen fara att dricka mjölk. Nej. Nu är det väldigt nära, Alva. Ja. Snart kryper in i telefonen. Ja. Är det en hälsning till morfar du gör? Ska vi skicka den här till morfar då? Ja, ska vi skicka den till morfar? Morfar och mormor för att tacka för att de fick vara änga. Ja, det kan vi göra. Säg hej till mormor och morfar då. Ska jag säga hej till mormor och morfar? Ja. Det var den där fina figuren igen. Mm. Alltså kanske deras kameran blir lite kul. Ja, vi skickar den då. Vinka då. Vink, vink. Vink, vink. Hej då.